Historisk futsalpremiär i Idrottens hus Lidköping när Lidköping United futsal tog emot Vivala Star under lördagskvällen. Ett krampaktigt United hade dock problem i den första halvleken och hade svårt att skapa de där riktigt vassa lägena. Istället var det gästerna som tog ledningen, men United kunde kvittera. Historisk premiärmålskytt Erkin Hamidovic som kvitterade till 1-1. Men det var ändå gästerna som var det bättre laget i den första halvleken och utan Kristoffer Sundén i hemmaburen så hade det blivit fler mål. Lite fotbollsgodis bjöd på i den första halvleken, här genom Exxon Restlicia, ett av få undantag. United hade som sagt stora svårigheter med gästerna som var luriga. Man spelade relativt långsamt och lite Hawaii-spel, men United hade problem. Här till den andra halvleken återigen gästerna som avancerade. Kristoffer Sundén och backarna med på noterna. Men United var laget som ändå kunde ta ledningen. Hårt jobb av Dani Nikola fram till Amman Daniel och 2-1 till United. Gästande Vivala vägrade dock att ge sig. Här på en livsfarlig kontering så kom också 2-2. Och inte ens Kristoffer Sundén i målet kunde se emot den här gången. United, rejält besvikna över resultatet då, jobbade stenhårt för att få in ett ledningsmål. Nu. Oh. 3-2 skulle också komma med en man mer på plan. Amman Daniel bryter och sätter bollen till vänster om bortakeepern. 3-2 till United som i det här läget började ta över matchen rejält. Okay. 4-2 kom också direkt efteråt när Hussa Abdullahi hittar Exxon Restelica och United har mer eller mindre avgjort matchen. Fem två nästan en kopia av 3-2 målet. Amman Daniel bryter fram och punkterar matchen till 5-2. Innan Hesa Fredrik göd så han också Gabriel Matanovic göra 6-2 som blir slutresultat. Fotsalpremiär i Lidköping och Lidköping United har precis besegrat Vivala med 6-2. Och du säger direkt här efter matchen, Amman Daniel? Jo då, underbart. Och tack vare publiken, vi har fått haft ett riktigt stöd här idag. Så att det känns skönt och så det blev ju 6-2 så att glädje bara naturligtvis. Du själv gör 3 mål, nöjd med det? Självklart jag gör det, jag lovade Lina att jag skulle bjuda på show idag så att 3 mål är väl godkänt antar jag. Om jag annars säger att första halvlek var ganska blek från er sida, ni kommer inte alls igång med spelet och det är ganska långsamt spel, håller du med mig då? Absolut, självklart jag gör det. Vi är ju som sagt, vi är inte så erfarna när det gäller det här seriesystemet så vi försökte hitta rätt i andra halvlek här och fullfölja det vår coach har talat om för oss att göra. Så att det blev bra i andra halvlek här sen. Det känns lite som att era målvakt Kristoffer Sundén, väldigt duktig idag, räddade er ett par gånger där. Hinner man bli orolig? Nej, faktiskt inte. Han har inte gjort så många träningar. Men han visar ju vilken klass målvakt han är idag då. Så att vi är absolut inte oroliga. När känner du att ni tar över den här matchen? Det är ju andra halvlek där när de börjar komma ur i deras system. Så att andra halvlek skulle jag vilja säga. På en 10-gradig skala då, vilket betyg ger du ert United idag? Jag får vara ödmjuk och säga 6 på den här frågan. Ni har mer att ge? Jajamän, självklart har vi det.